En dag när jag var liten hade vi tråkigt och ville göra något roligt. Esther fick en idé. Hela världen är full av döda. Någon måste offra sig och begrava dem. Till sist hittade vi äntligen en död näbbmus. Vad gör den? Frågade Putte. Bara ligger. Den är död, sa Esther. Vi förklarade noga att allt som lever måste dö. Alla, även du, ska en gång dö och bli till ingenting.